Hej, du har varit initiativtagare till ett samtal här idag. Berätta vem du är och vad ni har pratat om. Ja, jag heter Fredrik Kempenberg och är med från Närke. Och det vi pratade om var egentligen hur vi ska få restaurangbranschen att vara med och forma våra barn. Framförallt att tänka på i skolålder, alltså med skolmaten, så att de förstår värdet av bra kvalitet och det här med god djurhållning och miljö och hälsa och hela den biten. För det är de sen som blir framtidens konsumenter och som också kommer i så fall pytsa in pengar till restaurangbranschen. Restaurangbranschen, är de förtjusta i besök av barn sådär normalt? Alltså det görs ju väl ganska mycket med skolmat bland alltså kockeliten också. Men jag vågar ändå någonstans säga att jag tycker att det inte når ända fram till barnen framförallt. För de, visst det görs väl lite grann med, alltså i skol, med skolkockarna och skolköken och så har det hänt jättemycket. Men om vi la lika mycket tid på utbildning på våra gäster, alltså på barnen, så tror jag att vi skulle nå ganska mycket längre, ganska mycket fortare. Så när du säger restaurangbranschen, då tänker du ändå restaurangen kommer till skolan och inte tvärtom? Nej, det behöver inte vara så heller. Det kan vara både och. Men istället för att alltså om man säger, jag tänker på kockeliten, för att de ska komma till skolköken, så kanske de behöver komma till skolbarnen och pedagogerna lite mer i så fall, tänker jag. Så att man, barnen lär sig om mat och inte bara äter skolmaten, är det så? Ja, för det är ju lätt att det blir så, trots att man har all god vilja i världen, alltså man tycker att man ska äta bra enligt rekommendationer och så vidare, så blir det ändå så att vi vuxna säger till barnen att de ska äta det här och vi väljer åt dem istället för att de själva tycker att ja, men det här är bra för mig, det här är bra för miljön, och har en medvetenhet och så väljer de själva det som är bra. Har det här någon påverkan i ditt dagliga arbete eller är det mer barnen och framtiden du tänker på? Alltså jag har jobbat mycket med skolmat under de senaste 5-6 åren ungefär. Och jag kommer att fortsätta nu på egen hand också göra det. Så att, ja. Som? Ja, som egenföretagare och konsult egentligen. Vad roligt, ja, men jag önskar verkligen lycka till. Det kan barnen behöva och vi också. Ja, tack.